Watch oh! Emote. Oj, oh, jävlar. Kunde det korska musiken. Ja. What? Är det, du är inte direkt osynlig i den här. Nej. I så fall är den nu här. Nu är du dåligt klädd i vintervädret. Men den där vill jag inte ha heller. Om jag lägger mig här i gräset. Jag kan vara flera. Ja, du är osynlig. Linn! Linn, är du här? Är du här? Nej. Vad? Jag hör något, men jag ser ingenting. Vad är det? Linn! Ah, du får inte dyka upp sådär. Här är jag. Watch your mouth. Åh, oh, jävlar. Kunde det korska musiken. Ja. What? Get ready. It's PUBG time. Ah, ja, jag tar de här två. Ja, gör det. Jag fick jag vet inte ens vad vapnen heter, men kolla. M249 och oj, var det din nyste? Mössan i Askungen. Välkomna in i matchen. Vi ser oss. Kontrollen här. Mm-hmm. Hur sätter man sig ner? Jag trodde det var på C. Ja, jag gjorde det på C. Jag gör det inte på C. Tryck på den så får du se. Ja, men det händer ingenting. Och han sitter här. Han sitter här på andra sidan muren. Okej, okay, men då tar vi honom då. Fick en assist. Åh, oh, nej! Han kommer här! Där, ja. Aj, aj. Nu han är nere vid sin kompis. Snyggt! Snyggt! Det var inte alls kaotiskt. Jag siktade in med ett alldeles för stort sikte. Oh. Klassiker. Är det 88 miles per hour så åker vi... byter vi genom tiden i tillbaka till framtiden. Och här står en till bil. Hurra! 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 En tvåkrona! Den har ett trasigt bakdäck. Åh, jävlar! Oh, hopp in! Nej! Friendly fire! Vad fan! Vänta, jag ska skydda dig! Världens mjukaste påkörning! Åh nej, och nu kommer också cirkan! De skjuter från alla håll nu, friend. Jag vet, nu skjuter de alla däcken. Aj, nu är jag en friend. Nej! Jag har inga smokes! Nej, aj. Det har jag, men det hjälper inte med någon. I'm dying, nej. Friend. Okej. Okay. Vart ska jag ta vägen då? Vad är det som låter, friend? Jag vet inte. Någon har satt... Vad är det där? Vad är det där? Jag var drömmande, någon har varit på Teknikmagasinet, friend! Nej! Aj! Vad gör den där drönaren? Jag vet inte. Ge mig en buske då! Var kom drönaren ifrån? Vet inte. Nej, men nu är det vad gör den? Aj! Förlåt, men fick du en drönare i arslet och dog? Ja. Level 57 mot level 270. Ja, det är jämnt. Vadå om det? Vad sa du? Nej, du och jag. Är jag 270? Du är level 270 och jag är level 57. Nice. Första spelet som jag är högre level än vad du är. Det är det, ja. I alla andra spel, Apex och COD, du bara, jag är level 1000. Jag är 8. Ja. Det är sant. Jag fick barn, det var det som var problemet. That's on me. That's on me. Frosty the Snowman. Julen är över, fuckface. Har ni tagit ner allt ert julpynt? Ja, India vill ha kvar granen för att kusinerna ska komma på fredag. Så vill jag ha granen. Men i övrigt så åkte allt. Jag var redo, annan dag var jag redo att bränna hela huset. Det är så här, när julen är över, då är julen över. Ja, men du startar ju också julen i oktober. Ja, så exakt. Fair point. Din gubba har inga kläder på. Nu fick hon kläder. Hoppa oanständig. Jag har någon jävla kikare, friends. Jag vet inte vad jag kan göra med den, men jag har en kikare, bara så du vet. Du kanske kan se långt. Kanske. Jag tror att det är så kikare funkar. Kartan. Cirkeln, mitten är där vid min mark.
markering. Ja. Nämen. Lorda. Undrar om någon har tagit den. Ja, men det finns en vit gillisot. Plopp. Helt osynlig. Jag syns jättemycket. Nej, men fucking hell. Wow. That sound. I know. Oj. Den är inte så bra. Ah, grepp. Okay. Nej, jag ser. Det är fan någonting. Nej. Oh, oh, oh. Var det du? Ja, han Nej. Kikar där borta. Bakom stenen. Mm. Ja, han är där borta bakom stenen. Träffat. Snyggt. Jag kan kasta en smoke så att vi kan närma oss honom. Ja, vi kan kasta varsin smoke. Kasta så långt jag kan. Okej, ska vi gå? Oh, jag väntar lite tills de... Okej. Nu. Jag tar höger sida. Okej, jag tar vänster. Okej. Ja. Är jag redo? Ja. Om man pikar min sida? Ja, jag är med. Nej. Fan, han är på den här sidan. Han är på den här sidan. Nej, synd. Jag fick inga träffar med det här jävla geväret trots att jag liksom matade på honom. Det var, Ska in och göra ett röstprov imorgon. Oh. För vadå? Mm. Någon ny serie. Jag googlar den här nu och den verkar vara ny. Den heter Vänta. Nej, skämtar du? Nej. Shit. Vadå? Nej, ingen aning. Jag har aldrig hört förut. Vad roligt! Känner du hur kallt det är om magen? Ja. Jag sa ju åt dig. Att klä på det. Ja, men du kan ta lite av mig. Jag har... Vänta. Vilket här har även någon varit. Jag behöver inte ens ammon jag har tagit, så jag kommer till dig. Aha. Byteshandel. Byteshandel. Inne på muggen. Ja. Som alla rena affärer. Men jag har inte hört dem heller. Så nej. Att... Känns som att de... Oj! Var det på dig? Nej. Nej, bra. De kanske hittade en egen bil. Så de sköt. here we go again. Here. Det var tidigare. Är det för tidigt för dig eller minns du E-Type? Nej, jag minns E-Type. Mm. Kom bara med. Nej! Ja. Ta skoten. Var är den då? Jag ser där. En skoter. Bakom, hallå? Bakom där, bakom gud jag bilen. Såg den inte. Går den att köra? Mm. Kul. Och jävla snabbt. Skoterraggare. Det fanns en till skoter här borta. Där borta vid stenen. Vid stenen? Här borta. Vad där? Jävlar, ja, den är mycket. Varför står den skoter här? Där. Ja, wow. Okej. Okay. Wow. Bästa svängen. Höka ringen. Jag måste hila. This is not working. Nej! Det får komma en skoter åkande! Nej! Nej! Oh, jävlar, nej! Vad gjorde du? Jag skulle tuta! Och så tittade jag på F och då hoppade han av i farten. Nej! Kom och hjälp mig! Vad är tutan? Och din skoter åkte hela vägen dit. Du har fått den besta i högra handen i det här spelet. Nej.
Det smäller här till vänster om oss. Ja. Som bara den. Oh, jävlar. Som bara den. Nu är vi innanför. Vi kanske ska lämna dem här och bara... Oh, det funkar! Lim! Vad är det? Det funkar! Träffade inte ett enda skott. Nej, jag tror inte jag gjorde det heller. Men visst. Oh, nej, det är någon bakifrån. Ja, han står där uppe. Han är träffad hårt. Ja, vi blev lite stillastående när jag meddade. Nej. Nej men gud, blev det här en rangel? Ja, oh, det är det! En rangel! Sa du har rangel? Sa du har rangel? Nej, det är rangel. Kolla där nere. Det är något nytt på militärbasen. Att det går typ som en färja mellan ferrypiren och militärön. Åh, oh, tjenare! Oj, och däremellan också. Ser du ovanför, under Miltabron. Under... Ja, där ja. Men jag vet ju vart vi ska. Milta! Milta! Åh, är det här nostalgi? Jo. Jävlar, ska vi njuta i varenda sekund i Milta. Fred! Nej, de slår mig! De Nej! Slår ihjäl mig! Fred! Nej! Jag har ingenting! Jag har vapen, inte dem. Bra. Jag kommer, jag har vapen. Nocken. Bra, jag kommer. Men jag har knappt något liv, han behöver bara blåsa på mig. Jag ser inte var han tog vägen. Han gick in. Ja, han är där inne, eller hur? Ja, han har shotgun också. Åh nej, ingen ammunition! Nej! Jo då, jag har, men jag måste bara ladda. Okej, ladda då. Åh, han sitter bakom bardisken. Jag vet. Har du något? Nej. Åh, nu hoppade han upp. Han står där. Han har ressat. Nej, oh, jävlar, headshot. Damn. Här på mig nu. Ja, men och jag försöker inte. Nu. Nej. Han sitter här precis i kanten här. Nu tittar han i fönstret. Jag ser hans polar också. Hans polar försöker flanka mig. Där. Här. Taskigt. Big ass hottie. Hette han. Och där kommer flanken, ja. Jag har så mycket hälsa. Hepp. Oh, nej gud, jag var dundersäker på att det var du som landade bredvid mig. Där. Jag såg dig. Oh. Ja, rätt åt han. Snyggt, friend. Where's your fucking pal? Där inne. Jag hör. Borde gå för finish alltså. Jag är ändå död. Han sitter säkert i det där fönstret och third person fegar sig. Ja, där jag går för finish. Nej, vad fan! Jo, där! Nej! Där är dina tassar. Ja, det är jag. Nu är det jag som är ute och löper. Ja. Som din hyndande. Där borde fuck me. Jag kommer. Oh fuck. Jag kommer. Ja. Nej. Jag knockar en. Skynda dig för han finishar mig. Nej. Jo. Vad fan är de då? Där. Där, skjut. Snyggt. Oh. Jesus Christ. Nu är han ute här. Han är utanför dörren. Okej. Han spanar genom fönstren på det. Nu springer han för mig. Nej, nu kommer han runt. Det, precis där du är.
Jag ser honom inte. Där. Yes. Nej. Släpp. Kom. Släpp mig. Har du inga byxor? Jag har kjol. Ja. Don't look up the skirt, you perv. Du låg mellan knäna, Anna. Ja. Här har vi dött förut, så här kommer jag inte stanna. Här har vi dött för. Oh, the memory. Memories. When we died outside Milta. Är han där borta fortfarande? Ja, där är han, ja. Han sitter där borta med en sten. Jag hörde något annat. Där, han springer. Oh. Jag träffade. Snyggt. Hur är hans polare där också? Oh, nära. Oh, snyggt! Friend. Ja, de springer bakom den här kullen nu. Ja. Ja, nu är de nog skyddade. Ja, jag ser han pikar där borta. Han är bakom trädet där. Oh. Ett grässtrå precis i vägen. Det var lite jobbigt. Oh, jag lockar honom! Bra! Nu slänger de en smoke, tror jag. Eller något. Någonting som ryker. Fan, svårt. Ja, det är jättesvårt. Vilken glatt... Eller... Vad roligt. Ja, det är roligt. Där är de ute igen. Ja. Jag vet inte hur långt fram jag ska sikta på han. Där, träff. Oh, träff! Någon utav oss träffar han. Oh, nära. Åh, oh, träff! Knocka! Snyggt! Den främre eller den bakre? Den bara... Han som inte springer längre. Jag ser honom inte. Vad är han? Där. Nära, där, där. Han är inte snart framme. Åh, oh, nära! Oj, vad han hoppar! Fan, Usain voltar den, du! Var det ens? Nej, han är kvar! Skriper! Jag går för kompisen. Jag fick en kill. Lin fick en kill. Ja, jag finishade din... Jaha! Din kille. Det där var roligt. Det var det. Stoppa det där droppet. Den där flygplanen. Den kanske jag vill... Vad droppar det? Han har inte droppat, jag vet inte om han har droppat den. Att han har droppat redan. Nej, där droppar han. Va? Droppar det ingen här ute. Svär. Det kan inte vara det. Nej. Nu kanske jag ska åka med det. Du cyklar ju typ lika fort.